Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi grundligt igenom vittnet Leif Ljungqvists uppgifter, som han väldigt starkt saluför i olika sammanhang. Allt enligt polisers tydliga utpekanden. Vem som påverkat Leif råder det ingen tvekan om. Vi gick även igenom hur Leif i dessa förändrade uppgifter kommit i konflikt med sin medpassagerare på mordkvällen och hur Leif nu förminskar vittnet Jans uppgifter från mordkvällen i olika sammanhang. Det är mycket smutsigt och ruttet gjort av Leif. Och för alla oss som vill få fram sanningen om vad som hände på mordkvällen och med den efterföljande mörkläggningen, så är det helt oacceptabelt. Därför behöver vi avslöja hur det går till, så förhoppningsvis Leif själv, eller anhöriga till honom, kan stoppa hans egna okritiska och oreflekterade framfart i olika sammanhang. I denna del kommer vi ta direkt vid olika vittnesuppgifter och hur detaljer kan förändras under tiden som går och vad som kan påverka detta. Allt för att bättre få en förståelse för hur vittnespsykologisk kunskap kan hjälpa till att förklara förändringar i vittnesutsagor och detaljer. Vi kommer även fortsätta att avslöja hur mörkläggningen fungerat i olika forum när man som ny i utredningsmaterialet försöker att lyfta fram avslöjande uppgifter som tidigare inte varit kända men blir fruktansvärt illa bemött. Allt för att sluta gräva fram sanningen. Men vi tar vid i diskussionen mellan vittnet Leif Ljungqvist och hans medpassagerare på mordkvällen, vittnet Jan Andersson. Det som blir vittnespsykologiskt intressant är att uppgifterna som förändras hos vittnena ofta har en enkel förklaring. Trots att vittnet Jan Andersson tidigt var mycket övertygad om att gärningsmannen bar en mörk rock, så anpassar även han sig under rättegångarna. Om det beror på en övertygelse från manipulerande åklagare, eller att han försöker stötta sin vän Leif, eller vill vara med och bidra till att fallet löses, får såklart Jan själv svara på. Om Jan nu själv är medveten om det. Det blir i alla fall uppenbarligen svårt för Jan att under rättegången i tingsrätten försöka få det till att det nu var en jacka som gärningsmannen hade när försvaret tar fram de tidigare uppgifterna. Då låter alltså vittnet Jan osäker på sin uppgift i rättegången. Men egentligen handlar det bara om att han har försökt anpassa sig av olika skäl. Jan konstaterar dock att rock är närmre sanningen till slut. Men det är viktigt att förstå hur denna uppgift egentligen kan låta tveksam, trots att den aldrig var det från början. Vi lyssnar. Tills polisen kom. Om jag går tillbaka till den där mannen som du ser springa bort Tunnelgatan inåt. Ja. Har jag förstått det rätt om jag säger att det första du ser av den mannen, när du tittar dit, då är han redan
under förflyttning så att säga in i gränden. Ja. Du har bara sett ryggen på honom. Ja. Ja, tack. Ja, när du ser mannen, du ser ryggen på honom och tar några steg till. Ja. Då är det vid bilen tydligen. Ja. Vad är det, har ni börjat göra den här taxisvängen då? Nej, vi sitter kvar än och väntar på att få komma runt. Va? Det var rött alltså när vi... Blev du skymd? Var du skymd på något vis när du såg den här mannen? Nej. Jag talat om någon stolpe som möjligen var i vägen så att sikten var lite dålig för dig. Ja, men inte när jag ser när han springer in i gränden. Då var jag inte skymd. Det var sen när vi låg på inbromsning. Det var ju sen efteråt då. Beträffande mannens klädsel han sprang så sa du rock eller jacka. Kan du närmare säga vad det var? Ja, man säger att den gick ner till låren någonstans här. Halvvägs ner för låren. Det är ju viss skillnad på rock och jacka. Ja. Men det var ingen poplinrock om jag säger så. För den går väl ner till knäna åtminstone. Men det var någonting som låg mitt emellan. Inte vet jag om det beror på att han tog ett kliv och så att rocken då fladdrade till då samtidigt. Ja, det är så att när du hörs här första tillfället här, sidan 206. Det är första, 205 först. Så hörs du då, det är tydligen per telefon 13.30 den 1 mars dagen efter, va? Ja, jag ringde in och då står det antecknat så här i sista stycket. Alltså ser en man rusa in på trapporna, mörklädd, lång, sladdrig rock, öppen, fladdrande och så vidare. Här har du ju tydligen talat om en rock. Ja. Det var lite svårt att göra en ren bedömning om det var en ren rock eller en lång jacka. Och sedan samma kväll då 21.35 vid sidan 206 så längst ner så beskriver du gärningsmannen på följande sätt. Han var iklädd mörka kläder. Jag är också säker på att han var iklädd en minst knälång ytterrock som fladdrade när mannen sprang precis som den var oknäppt. Här har du talat om en minst knälång ytterrock. Ja, men som sagt, när han tog det där språnget så vet jag inte om det fladdrade till. Så man uppfattar så här. Lutar du mer åt att det var en rock än att det var en jacka? Ja, den var uppknäppt och jag säger att den var uppknäppt så att den spretade ut och så här då, va? Ja, det var tydligen svårt att säga. Ja, mer än rock då om jag säger så. Mera rock än jacka. Och huvudbonad, hur var det med det? Hade mannen någon huvudbonad? Nej, där har jag lite svårt att påminna om att han hade någon huvudbonad. Jag såg bara någonting som fladdrade till så här, va? Och det var, den delen har jag lite svårt att ha en bild på vad som hände, va? Märk väl att jag fortfarande bara har sett gärningsmannen försvinna från platsen efter andra skottet. Medan Leif berättar helt andra uppgifter om hur länge gärningsmannen stod kvar på platsen. Det är nämligen alla dessa anpassningar som Leif gör, men som även Jan tvingas till, som rimligen gör att Jan är så irriterad över det som Leif för fram med jämna mellanrum. Det ställer nämligen då nya krav på Jan och hans uppgifter. Det blir motsägelser som måste förklaras, vilket Jan till slut gjorde i tidningen vi tog upp i förra avsnittet. I Jans tidiga förhör finns inget om någon blå jacka på gärningsmannen. Det är mörk rock som gäller. Det går även att lyssna på Jan nu, när det äntligen kommit ut en ljudfil. Jan är mycket trovärdig i sina tidiga uppgifter, och förhöret är mycket intressant, eftersom förhörsledaren fiskar otroligt mycket kring hur mycket som Stig Engström har berättat för Jan. Det är anmärkningsvärt hur många frågor som Jan får om den märkliga mannen som bara hade hört vad som hänt. Uppgifterna i Jans förhör
stämmer mycket bra med vad som verkligen hände och hur gärningsmannen såg ut. Märk väl att Jan var alltså den som bara såg mannen försvinna i några meter in på Tunnelgatan, vilket stämmer bra med bilden från rekonstruktionen. Det fanns inga utmärkande drag kring gärningsmannen, förutom vid hans huvud. Vilket rimligen förklaras av att gärningsmannen hade en krage som stack upp på sidorna. Eftersom vi vet vad Jan har sett vid skottillfället och Leif sitter bredvid och kör bilen, så blir det väldigt lätt att förstå hur mycket Leif faktiskt har lagt till i sin historia. Alla detaljer som man omöjligt kan ha sett. Det påminner alltså väldigt mycket om hur mycket vittnet Hans Johansson har börjat se vid mordplatsen, trots att han inte ens var där när skotten smällde. Han hörde bara saker från korsningen vid Apelbergsgatan. Precis det som står i hans tidiga förhör. I diskussionen om att vittnen ofta helt naturligt anpassar sig i olika uppgifter av olika anledningar finns det även en annan uppgift som vi återkommer till. Det gäller vittnet Inge Morelius. Inges uppgifter om Dekorima-mannen är såklart ovärderliga, men även Inge anpassar sig av olika skäl och kommer faktiskt med rena lögner. Så även om vi råsat Inge tidigare behöver även han få ris för en uppgift som faktiskt har haft stor betydelse för tiderna i händelseförloppet. Inges uppgifter om gärningsmannen är helt avgörande för att förstå vad som verkligen hände vid mordplatsen. Men Inge är också en människa. Även han vill gärna framstå som en omtänksam och kunnig person. Möjligen kan hans yrke som musiklärare innebära att han vill vara en bra förebild för yngre, och därför vill även Inge bidra med så mycket information som möjligt. Men det finns inget försvar mot uppgifterna från Inge om att polisen var snabbt på plats vid mordplatsen. Att ambulansen kanske kom före polisen. Det är nämligen så att Inge och hans sällskap inte alls är kvar vid mordplatsen när poliser och ambulans kommer dit. Läser man förhören med de andra i bilen, då åker de till dansstället strax efter att de satt sig i bilen igen och lämnar av personer där. Det är Inge inte ärlig med under rättegången. Han vill säkert inte framstå som någon som lämnar en skjuten person på gatan utan att berätta vad han sett. Att Inge inte berättar sanningen om detta är fel oavsett. Att Inge styrker de påhittade uppgifterna om att polis var tidigt på plats blir såklart mycket illa i sammanhanget. Eftersom det förstör helt Gösta Söderströms uppgifter, som är de riktiga. Det är även så att Inge under rättegången stöder Lisbeth Palmes uppgifter att hon sett gärningsmannens ansikte. Men det är inte i samma stund som Lisbeth gör det själv. Att mannen vänder sig om efter att han har sprungit, utan precis vid mordplatsen. Vilket alltså aldrig har hänt. Här är det rimligt att tro att Inge faktiskt ville hjälpa till att stärka Lisbeths uppgifter för att hjälpa till med rättegången. Inge har nämligen frågat poliser om det verkligen är Christer som är gärningsmannen och då rimligen velat bidra med något. Det kan handla om just den uppgiften. Det är alltså i dessa lägen man måste bedöma och förstå varje vittne individuellt och varje uppgift och detalj för sig. Olika uppgifter kan vara tillförlitliga och trovärdiga, inte bara antingen eller när det gäller en person. Men ofta finns en mänsklig och helt rimlig förklaring till vad man säger och gör, och ofta är det bara att enkelt utgå från sig själv och vad du möjligen hade kunnat gjort i samma situation. Glöm inte bort det fundamentala attributionsfelet som vi tidigare diskuterat. Det är även i denna diskussion om olika vittnen och deras uppgifter som man kan se mönster i hur olika vittnen blivit hanterade. Har vittnet Inge blivit misstänkliggjord och antytts varit ouppmärksam om Dekorima-mannen han själv säger att han hela tiden hade uppsikt över? Absolut. Har Anna Hage, som Leif, fått stöd från poliser att skriva någon avslöjande bok om att hon blivit psykiskt terroriserad under åren av Säpo-personer och poliser som söker upp henne i tid och otid och ställer frågor om varandra? Eller att hon blir hotad av en person i militäruniform?
Verkligen inte. Anna blir också totalt sågad under rättegången, bara för att hon inte vill berätta att hon sett mördaren, vilket var ett tips från en granne som ville skydda Anna. Vittnet Lars Jeppsson blir i princip anklagad för mordet i ett hotfullt och konfronterande förhör av polisen. Allt baserat på vad han sett uppe på åsen för hans uppgifter om märkliga ageranden av poliser där. Är det just behandling? Vittnet Anders Björkman blir uthängd som riksfyllot, bara för att förminska hans uppgifter, när de egentligen är fantastiskt viktiga, och uppgiften om att Lisbeth sa något på ett utländskt språk kommer att gå till historien som ett mycket bra exempel på en mycket avvikande, men mycket rimlig, opåhittbar detalj, som verkligen var den detaljen som ledde mig vidare i utredningen. Ända till Kreta. Det är just då som skillnaderna mellan olika vittnen blir så otroligt tydliga i vilka som får komma till tals i olika kanaler. Det är även det här som ger ytterligare belägg för att vittnen har behandlats annorlunda, beroende på hur tillmötesgående de varit i utredningen. Tänk på att vittnet Karin Johansson upplevde att hon testades under ett förhör, när poliserna försökte påverka henne och försöka lura henne i vart konserthuset låg. Förstår ni inte att det blivit som en nöjesindustri att titta på udda och exploaterade människor? Palmekretsen har sjunkit så lågt det verkligen kan, när man utnyttjar införlivade vittnen att fortsätta påstå att Christer Pettersson är mördaren. Alla andra utom poliser har gått vidare från det, eftersom det var det enda verkliga kortet som de satsade allt på, via sina arrangerade förvanskningar av materialet och vittnen inför rättegångarna. Visst finns det även vissa politiker som vill framhäva Lisbeths utpekande som det viktigaste, åtminstone så länge hon levde och ingen ny person var utpekad som syndabock. Trots att Lisbeth konkret i sitt första förhör inte alls beskrev något utseende eller utmärkande drag på gärningsmannen. Varför skulle hon ens titta upp mot den personen som precis skjutit mot paret? Det är helt orimligt. Bara att hon skulle göra det skulle kunna innebära att hon blev skjuten igen. Så i många fall är det väldigt avslöjande vilken kategori mörkläggare tillhör, genom deras utsagor och utpekanden. Det finns alltså olika gäng på fel sida om mörkläggningsskiljelinjen. Det går mycket enkelt att ta reda på vilken sida de tillhör. Det är antingen Lisbeths utpekande och polisernas helhjärtade satsning på att döma oskyldige Christer som gärningsman, som avslöjar ett gäng med polis- och åklagarförtecken. Eller så har vi hela gänget med Skandiamannen som gärningsman, som på allvar drog igång 2018. Gänget som började bearbeta den nyrekryterade stjärnåklagaren som skulle ge Palmeskenutredningen en objektiv skyltning, trots att flera personer i utredningen fortfarande var samma som tidigare. Eller så finns det uppenbart vapenfixerade personer i forum som pekar på PKK-spåret och som samtidigt inte kan hålla tyst om att de eskorterat runt riksdagsmän under jord. Är det svårt att förstå på vilken sida dessa befinner sig på och vilken uppdragsgivare som ligger bakom dessa personers varande i olika Palmemordsforum? Och när diskussionerna om detaljer och argument blir för svåra att hantera, kallar på förstärkningar från andra personer i andra forum. Genomskinligt och uppenbart. I anslutning till detta finns det då en kategori som bara måste nämnas och vi behöver fördjupa oss kring. Det är just alla de personer som bara uppger att de inte alls har någon teori bakom, men som samtidigt lägger otroligt mycket energi och även så mycket tid att det uppenbart handlar om ett heltidsarbete. I denna kategorin finns Gunnar Wall, och vilken agenda han har vi redan gått igenom. Jämför gärna Gunnar Wall med Lars Borgnäs. Även om Lars arbetat som journalist och granskat utredningen, så har han även släppt böcker med teorier om hur mordet gick till och vad som skulle kunna ligga bakom. Det ger faktiskt Lars ett alibi för att han faktiskt vill få fram en lösning, för att han i alla fall tror på ett händelseförlopp. Det är här skillnaderna mot Gunnar blir så tydliga i sina olika motivbilder.
Gunnar beskriver bara vad andra har påstått har hänt vid mordplatsen, samtidigt som han gömmer undan kriminalkommissarien Jerker Söderblom och förvränger vad hans rapporter egentligen har handlat om. Eller så har Gunnar ringt upp den påhittade taxichauffören på Kungsgatan och låtsats som han har verifierat uppgifterna, trots att han inte ens ställt grundläggande journalistiska frågor om händelseförloppet. Men det är även inom denna kategori av motarbetande personer, utan egen uppfattning och som bara kritiserar andra i olika forum, när de försöker dela med sig och försöker samarbeta med andra, som de faktiskt avslöjar sig. Eftersom denna serie av mörkläggningsavslöjanden även stött på minst en sådan person och som är mycket aktuell i debatten just nu, så måste det även belysas här som ett led i hur mörkläggningen gått till. Det förklarar nämligen även vilken typ av bemötande som folk har mötts med under åren. För er som varit uppmärksamma så har jag redan redogjort för uppgifter som är helt unika, som denna person har hamrat in i olika forum, så till den grad att det mycket enkelt har gått att identifiera personen bakom, av ren slapphet, från hans sida. Ska man försöka vara anonym, är det väl bättre att i alla fall försöka formulera om sig, istället för att kopiera och klistra in, i princip, samma meddelande, flera gånger. Jag pratar såklart om MOP-spanaren i Palmemordsforumet, Flashback. När jag väl sökte samarbete och utvecklande diskussioner från personer, provade jag även min lycka där, i en naiv tro om att det var ett forum som var öppet för alla att diskutera konstruktivt och utvecklande. Det tog inte lång tid innan MOP-spanaren totalt sågade min utredning och förnedrande, uppläxande, mästrande och hånfullt anklagade mig för att se gröna gubbar överallt. Här är det inte svårt att se att andra kanske tidigare varit nära sanningen, i någon form, men snabbt blivit idiotförklarade för det som de vill lyfta fram. Mitt första inlägg om att det fanns manipulerade dokument i utredningen var alltså redan i slutet av 2021. Märk väl att det är för över 1,5 år sedan. Jag saxar några uttalanden från MOP-spanaren mot mig när jag redan från början erkänner att jag är ny i utredningsmaterialet och efterfrågar hjälp av de som är duktigare. Allt för hur ni ska förstå hur mörkläggningen har sett ut även efter att utredningen lagts ner. Du verkar vara ute efter att samla manipulationer i massor. Tror du ens detta är sannolikt? Du kommer få en konspiration där hela poliskåren är inblandad, ambulanspersonal och läkare och så vidare. Och detta skulle de kommit undan med. Nej, jag tror du kammar noll och slänger bort din tid, men där du efter stort nedlagt jobb kommer vägra inse detta, eller ens ha förmågan att inse det likt Aner. Och likt de flesta andra kära ned sig i sin teori. Det är vad jag tror. En taxichaufför som du inte ens tror existerar. Där bara namnet tänder varningssignaler hos dig. Lite som jag var inne på tidigare, så kanske du, istället för att spinna för långt ut i konspiratoriska fantasier, först börjar kontrollera uppgifterna. Sven Anders Andersson heter taxichauffören. Hörde av sig redan 4 mars till utredningen. Av någon anledning så har han mystifierats under åren då vi inte haft tillgång till förhören. Var det kanske Aner som började med detta misstänkliggörande? Och jo, jag började läsa ditt dokument men orkade inte speciellt långt. Det är för mycket fantasi och spekulation och verkar mer vara ett utkast till en roman, fiktion. Fortsätt gärna, men du bör vara öppen för att det är fiktion, annars lär du, som du redan fått, få mothugg av dem som har mer koll på faktauppgifterna än du. Ditt sista stycke saknar totalt stöd i några uppgifter, vilket du egentligen själv borde känna, men förmodligen är det något som saknas. Gällande ditt dokument, så har jag som sagt inte orkat igen hela då det inte känns seriöst. Det är en blandning mellan någon sorts dialog med dina läsare och märkliga slutsatser. Helt utan källhänvisningar. Ja, du kommer med några referenser på slutet, men till andra. Tredjehands källor. Seriöst. Om du nu skulle vara det minsta intresserad och seriös,
så skulle du själv kontrollera Sven Anders Andersson och inte lita på andra. Det är uppenbart att du bara sitter och googlar och litar blint på alla gamla sanningar. Men det är endast fantasier som du inte har några belägg för. Som du ser så har du börjat fantisera utan att först ta reda på fakta. Låt mig citera mig själv. Ska du se gröna gubbar för alla typer av differenser i förhör, ja då har du att göra. Lycka till, men du kommer att bli klassad som knäppjök. Vilket du redan verkar ha fått höra. Synd. Du lyssnar bara på det du vill höra och läser bara det du vill läsa. Vi såg just hur du inte läst materialet. Vilket ditt fantasifulla dokument också visar. Men det är inget du förstår, vilket också visar sig. Du verkar inte vara mottaglig alls, så att försöka förklara för dig är bortkastad tid. Där jag ändå lagt några minuter på att försöka förklara för dig här. Du har redan bestämt dig för att materialet manipulerats. Gröna gubbar, ett försök till vänligare metafor för detta beteende. Ser du inte vilka konsekvenser dina påståenden innebär i avseendet hur konspirationen växer till det ofantliga? Manipulation i den utsträckningen du tror dig se är inte sannolik alls. Du gör inte ens några kontroller själv. Här har du klart mer bevis på att något skulle vara manipulerat än fantasierna du kommer dragandes med kring allt annat. Radavstånd som diffar, vittnesutsagor som inte hänger ihop. Varenda stycke i ditt dokument är fyllt av spekulationer utan stöd i materialet. Jag menar verkligen varenda stycke. Det är inte seriöst någonstans. En anledning till att du blivit bemött som du blivit. Tänk lite. Tycker du själv att detta är seriöst? Du förstår inte varför folk bemöter ditt alster med hån. Vad är lögnerna? Ditt första taffliga försök bygger på felaktiga uppgifter. Det sista är ju under all kritik. Vad menar du? Källor? Det enda uppenbara i detta stycke är att du inte gjort jobbet. Seriöst? Du har i mina inlägg fått en rad frågor du skulle behöva förklara, men du har inte besvarat en enda. Dina stycken och rubriker i dokumentet håller samma låga nivå som tidigare trots att du flyttat runt lite och gjort försök till att länka förhör. Cherrypickning är ett begrepp. Börja misstänkliggöra vittnen är riktigt fult. Igen uppgifter är uppdiktade. Vill du mena att Lars J har fel snedstreck ljuger om sitt möte med IN snedstreck AZ? Vill du mena att IN snedstreck AZ fel snedstreck ljuger som sitt möte med Lars J? Vill du mena att IN snedstreck AZ ljuger om sitt möte med poliserna från piket 3230? Men fortsätt du för all del med det du håller på med och gör dig än mer till pajas. Du förstår inte att Söderströms tid inte är möjlig. Borde du inte reflektera över varför du inte får någon intresse från andra? Det här är alltså bemötandet man får, som ärlig nybörjare av materialet, när man faktiskt har viktig och relevant information att komma med. Ställ er frågan själva, om ni hade lagt av i detta läge, eller fortsatt att diskutera kring informationen i detta forum efter denna behandlingen. Förstår ni nu hur mörkläggningen gått till? Ni ska veta hur skönt det är att ha en verklig kunskap bakom sig i ryggen, när man blir behandlad på detta sätt. Det är då man kan se igenom detta mönster av att bara vilja sänka andra, utan att ens komma med några egna teorier själv. Det är just det som är avslöjande för denna kategori. Som jag försökt folkbilda om i snart drygt 50 avsnitt på denna kanal, så är det i själva innehållet i informationen man förstår motiven bakom, och vilken agenda en person har, och vem det är. Så nu kommer mandomsprovet, för er som vill testa er själva nu, pausa detta avsnitt, och sedan är det bara läsa alla kommentarerna som denna person skrivit till mig på Flashback, och själva försöka komma på vem den personen är i andra sammanhang. Självklart kan man låta mer mästrande och uppläxande i ett lite mer anonymt sammanhang, men det är själva informationen, som avslöjandet om vem personen är, som det blir så uppenbart. Tipsen
finns i detaljerna. Det handlar bland annat om vittnet Lars Jeppssons tid innan han springer upp för trapporna till åsen. Det handlar om poliskommissarie Gösta Söderströms tider, med mera. Det handlar om vem som stoppade Gösta på Kungsgatan. För er andra som inte än lyckats förstå hur man kan gå tillväga och identifiera personer, så är MOP-spanaren samma person som Jean Esposito, eller Johan Lundqvist, som han numera heter i flera forum. Går man igenom innehållet finns det absolut ingen tvekan. Speciellt inte efter hans helt påhittade och galet spekulerande uträkningsinsats om tiderna för vittnena på åsen som han gjorde i ett poddavsnitt för många program sedan. Att Johan nu för tiden släppt tecknamnet Jean tar i alla fall jag på mig en del av, då jag gjort allt sedan lång tid tillbaka för att tydliggjort detta i olika forum. Därför är det märkligt att han precis nu sitter i ett poddavsnitt och bara låtsas förklara namnet Jean och inte samtidigt förklara namnet MOP-spanaren. Är inte det avslöjande? Det kanske kommer efter denna video, så vi får lyssna på ännu ett påhittat argument. Precis som att ett avslöjande just nu från detta gäng om vem som ligger bakom denna kanal bara skulle bekräfta vilken myndighet och uppdragsgivare som Johan arbetar för. Så efter många och långa diskussioner med Johan i olika forum så blev jag tvungen att provocera fram något. Kanske främst för att andra på forumet skulle förstå att de avsiktligt var motarbetade av mörkläggare. Meddelandet jag till slut skickade blev såklart raderat och Flashback stängde av mig 6 månader. Det var ingen större förlust eftersom det inte fanns några utvecklande diskussioner i detta forum ändå. Det här var det jag försökte provocera fram. Ja du Johan. Du kunde tyvärr inte låta bli och föll i fällan att även dyka upp i Facebookgruppen Palmegruppen som Jean Esposito igen efter att jag provocerat dit dig. Nu fick jag bara mer information bekräftad. Om du efter chocken, du kanske ser gröna gubbar nu tittar tillbaka så passade du perfekt in på den profilen jag hade förväntat mig från första stund. Ett konto som bara har inriktningen att handla om MOP. Frekvent uppdaterande under lång tid. Tidigare historik och uppenbart mönster i agerandet mot andra i olika trådar. Missionerande i olika former om lösryckta detaljer som inte ens hänger ihop, och att du inte ens har en egen teori är inte en av dina fördelar. För mig är det bara en bekräftelse på att du har motiv till att fallet inte ska lösa sig. Lismande och trevlig i diskussioner som inte rör sanningen / verkligheten. Aggressivt beteende när argumenten och fakta inte längre håller, som när någon närmar sig sanningen. Det är nästan som man hade kunnat kommit lösningen närmare bara genom att se hur du agerat mot andra i detta forum. Du vet att det mycket enkelt går att söka bland dina inlägg för att tydligt se det genomskinliga mönstret. För min del var vittnesförhören bara en enklare väg att gå med den vittnespsykologiska kunskapen jag har. Jag gav dig flera möjligheter att backa av, bland annat i mitt dokument, som jag vet du läst, när jag skrev om personer som mot ersättning sprider desinformation och motarbetar verkliga utredningar i olika internetforum. Men ditt uppblåsta ego satte väl käppar i hjulen för dig. Visst blev du tipsad av en kollega, med tanke på uppenbart sammanfallande tidpunkter. Slarvigt. Jag hoppas att ditt klumpiga / desperata / ogenomtänkta / uppenbara agerande, som bara ledde mig till att hitta fler oegentligheter, inte faller din uppdragsgivare i smaken, och jag hoppas att du blir återbetalningsskyldig i någon form. Då kanske vi alla andra kan få tillbaka något av våra surt förvärvade skattepengar ni kostat under alla dessa år. För övrigt bör du be alla du medvetet förstört utredningen för här på Flashback och i andra forum om ursäkt och förklara varför. Efter hur du behandlade mig förväntar jag mig även en ursäkt själv, men mest för din egen läxas skull. Jag har lugnt och tryggt väntat ut denna stund. Sedan kan du väl dela med dig av det du egentligen vet, då jag utgår ifrån att om du ska desinformera andra bör du veta vad du ska undvika.
Jag har dock förståelse för att din uppdragsgivare inte blir nöjd med det alternativet heller. Så när du snackade om att vi inte gillade mina teorier, så satt vi andra bara och käkade popcorn och såg dig långsamt gräva din grop djupare. Lycka till med vad du nu ska företa dig. Men även efter att jag blev avstängd har mina nya inlägg flyttats om. Inlägget med bilden på Theo och grandmannen fick ändrad rubrik. Andra inlägg har raderats av tveksamma skäl. Så ni som naivt går och tror att Flashback är en sanningssökande plats när det gäller Palmemordet får absolut tänka om. Det har dock varit ett ställe jag vädrat flera analyser och inlägg efter att Facebook började radera mina inlägg i gruppen Palmerummet. Ni vet ju nu vilka avslöjanden som kommit på denna kanal och hur illa de har behandlats och bemöts i olika forum. Det som är så avslöjande är att ingen har velat tagit en diskussion om detaljerna eller ens frågat normalt och nyfiket vilken kunskap och vilka teorier som ligger bakom. Det är det som är så anmärkningsvärt. Det är fortfarande så uppenbart när man läser kommentarerna på mina 5 ämnen som finns kvar i forumet för Palmemordet på Flashback. Så när ni nu förstår att MOP-spanaren är samma person som Johan Lundqvist och Jean Esposito. Alltså poddens lilla husexpert som visst ska skriva en hjärntvättande bok ihop med en av poddens programledare, då förstår ni också att sågningen av den så kallade ynglingen som nyligen gjordes redan var ett medvetet upplägg. Ni vet det där pinsamma återberättandet av programledaren som ingen journalist skulle ägna sig åt, som programledaren uppläxat andra om, men som han själv sedan, helt okritiskt, lyfte fram i ljuset i några veckors tid, för att sedan helt tillintetgöras i ett avsnitt med MOP-spanaren. En påhittad historia som aldrig skulle ha sett dagens ljus från första början. Så varför tror ni att podden medvetet gjorde allt detta just nu? Vad är motivet? Vad är det i tiden som det behöver fejkvilseledas om? Samtidigt som Gunnar Wall och hans mobb ger sig på Göran Björkdal och Jan Stocklassa. Självklart för att flytta fokus från det verkliga Sydafrikaspåret i tv-serien på kanal 5 och HBO. Det är så genomskinligt och uppenbart som det bara kan vara. Det är nämligen helt i linje med att podden i flera 100 avsnitt inte ens tog upp Sydafrikaspåret förrän Sonny Björk är där och berättar att han är med i serien som kommer. Då tvingas de att göra det. Men det blir bara högläsning av tillrättalagda vittnesförhör och inga uppgifter från Maddy Gray, Göran Björkdal, Birgitta Karlström Dorf eller Per Westberg. Förstår ni nu hur allt hänger ihop? Vilka forum som fungerar som mörkläggningsforum för alla de personer som fortfarande vill få fram sanningen? Se nu krasst på alla de forum som finns och vilka jag har testat och vilka effekter de gett. Facebookgruppen Palmerummet, Flashback, Gunnar Walls blogg, att mejla podden, YouTube-poeten, Matte, Otto. Nu borde ni verkligen förstå hur mörkläggningen har sett ut sedan nedläggningen av utredningen och vilka andra personer som inte ens förstår när verklig kunskap har kunnat användas för att i exakt samma material lösa upp alla trådar kring mordet och den 37 år gamla mörkläggningen. Allt detta är minst lika sorgligt som att vi aldrig fått reda på vad som egentligen hände på mordkvällen. Fundera även på vilka du sett i rutan som ska kommentera så fort nya lösa trådar dyker upp. Personer som under så många år hjärntvättat med böcker som Lampers, Leif GW, Gunnar W, Thomas P, Axberger. Fundera på varför. Fundera på hur media har hanterat det här, inte ställt några verkligt kritiska frågor. Har de överhuvudtaget lyft fram något av alla de avslöjanden som kommit på denna kanal? Inga-Britt Alenius lät jätteintresserad innan det inte gick att få kontakt med henne längre. Varför finns det inte ens utrymme för de verkliga uppgifterna, de verkliga avslöjandena, de kunskapsbaserade resonemangen?
Varför lyfts inte frågeställningarna upp? Varför finns det inte ens några vettiga frågor om det i dessa forum? Förstår ni inte att det är just det här som avslöjar att allt stämmer? Alla frågor som funnits genom åren. Alla de avslöjanden som alla privatspanare och journalister gjort tidigare, som äntligen får sin förklaring i en helhet. Den förklaringen på vad som verkligen hänt. Det som skulle skaka Sverige i grunden. Det som skulle förstöra förtroendet för Sverige som en rättsstat i århundraden framöver. Förstår ni nu varför Sveriges regering förhandlade fram en locket på lösning med sydafrikanska myndigheter istället för att ge gärningsmännen amnesti för brotten mot att berätta vad som verkligen hände runt mordet? Det som var Göran Björkdals framförhandlade idé. Den som åklagaren Christer Petersson berättade för Camilla Kvartoft om i Veckans brott redan i februari 2020. Jag kan bara hoppas att med allt detta arbete försökt tydliggöra det verkliga händelseförloppet vi levt med i 37 år och att många fått svar på alla de frågor som gäckat under åren. Hoppas ni inser, respekterar och blivit nyfikna på verklig och forskningsbeprövad kunskap inom vittnespsykologi som legat till grund för hela den här utredningen. Hoppas vi höjt nivån på kritiskt tänkande och tydliggjort hur myndigheter och politiska personer kan bete sig så ruttet för att fortsätta mörklägga för en hel befolkning i ett land och resten av världen, men framför allt hur ruttet våra medmänniskor blivit behandlade. De som bara råkade vara i närheten av mordplatsen på mordkvällen och osjälviskt bidrog till att hjälpa till att rädda Palme eller tagit upp förföljandet av en antagen gärningsman. Att dessa personer inte ska få reda på vad som egentligen har hänt dem. Den biten kommer aldrig att kunna förlåtas. Det kunde varit både du och jag som råkade ut för detta. Hade du då velat haft hjälp? Fundera på det. Nu får vi ta hjälp av världen omkring oss för att reda ut den här soppan en gång för alla. Här kan alla vara med och bidra. Tänk på det. Skillnaden mellan det som kommit fram på denna kanal och tidigare är bara kunskap. Det kan alla skaffa sig. Det kan alla bära med sig. Bara man har ett stort intresse och en genuin vilja att förstå och lära sig mer. Tänk på det nästa gång du sätter dig framför en fördummande serie, framför någon lättsam tv-kanal eller betald streamingkanal. Fundera då på vem som matar dig med den. Kommer att tänka på ett citat som tillskrivits Edmund Burke, oavsett om det är sant eller inte. Allt ondskan behöver för att lyckas är att de goda inte gör någonting.